Men hej och välkomna till Laos och Luang Prabang Railway Station. Jag ska faktiskt åka ett bullet train i Laos. Man kan inte tro det. Men det finns faktiskt bullet train i Laos. Men varför finns det ett bullet train i Laos, kan man ju undra. Jo, det ligger ju ganska nära Kina. Och många kinesiska företag investerar i Laos, antar jag. Och så det här bullet trainet går även till Kina. Det är därför jag tror det bara är de med gröna hattar är nog kineser, tror jag. Ja, jag tror det. Jag har inte frågat, men men i alla fall. Ja, vi ska åka till Wangming, tror jag det heter något. Det är bara en timme med bullet train. Så det ska bli spännande faktiskt. Så häng med på en resa med bullet train. Det är nog, se om det är lika lyxigt som i Japan. Jag har faktiskt varit i Japan för länge sedan. Då åkte jag bullet train också. Se om det är liknande. I alla fall, Laos. Bullet train. Häng med! Då har vi kommit in, vi har varit på toa och nu ska vi visa er vad det finns för destinationer. De står både på engelska, kinesiska och där de pratar i Laos. Och ska se här. Ja, här har vi. Man kan åka till, vad ska jag se? När den engelska kommer upp. Nu är det laoanska, kinesiska. Får nog zooma in på tvn här om ni ska se vad det står. Det kinesiska var väldigt länge. Och nu, jag ska med första tåget. Man kan åka vid Botén. Ja, jag tror Botén. Jag ska kolla upp Botén, vart det ligger. Jag tror det. Jag ska kolla det. Botén, det kanske ligger i Kina eller ligger i Laos. Det sista, Botén. För jag har läst att det här ska gå från Kina också. Okej, Botén, ska vi se. Ja, Botén, det ligger faktiskt uppe. Kinesiska gränsen går det till, eller vad? Botén ligger uppe i norra Laos, helt enkelt. Enligt Google Maps. Och Google Maps ljuger väl aldrig för mig, va? Nej. Men i alla fall, så här ser det ut på en tågstation som är... Ja, jag har aldrig varit på en kinesisk tågstation, så... Är det någon som har varit där så kanske ni... Känner ni igen er, eller? Eller inte? Kommentera gärna om ni gör det. Kina kan ju vara intressant att åka till någon dag också. Att utforska. Men nu så väntar vi på tåget. Jag kom ju väldigt tidigt. Väldigt, väldigt tidigt. Typ en och en halv timme kvar ändå, tror jag. Så ja, jag gör mitt liv här på
Lo Prabang Longang Prabang tågstation. Ja. Och som sagt, vi ska till Vang Veng. En timmes resa med här bullet train kostar mig typ, jag köpte första klass också. Så det kostar mig 100 typ 120-130 spänn. Så vi ska åka första klass bullet train. Så häng med, se om det blir som i Bangladesh, Indien eller Vietnam. Eller om det liknar mer SJ. Eller de japanska järnvägarna. Men de japanska järnvägarna har ni inte sett på kanalen. Men ni har sett SJ, ni har sett MTR då. Ja, det har ni. Sen har ni sett Flixtrain har ni sett också. Men nu är det en ny variant. Så, ja. Till dess. Till nästa. Nu taggar vi till tåget. Tåg. Bullet train. När man kan åka tåg. Vad säger ni? Buss eller tåg? Jag röstar för tåg. Första vi ska göra. Train. Här har vi toa. Ja, det är ju ändå ganska högt standard. En låda C standard. Till och med renare tror jag.
sen schema. Men ja, det var då. Please put your belongings steadily on the specified racks or in the luggage room on the far end of the coach. Please take out the cups. Togresa. Det var inte så mycket filmar, men det var väldigt behagligt. Väldigt behagligt. Ska se, men jag ska köra en till tågresa. Jag vet inte om jag filmar det här, men då ska jag köra vanlig klass, tänker jag. Se skillnader. Ja, men kolla på utsikten här. Då kommer vi till tågstationen. Ring. Tågresan över. Och vi är inne i Saad i Laos. I Wang Weng. Ja. Det var en liten video hur man åker tåg i Laos. Det var väl helt okej. Okay. Helt okej, okay, va? Mm. Men nu regnar det och nu ska vi ta oss i vandrarhemmet. Men jag tänkte avsluta videon här. För att i nästa video så ska vi åka. Vänta på luftballong. Över, ja, första gången jag åker luftballong. Har aldrig gjort det. Så det händer i nästa video. Så till dess, så får ni bra. Tummen upp. Ja, vi kör luftballong nästa video.